Förresten, vad ska du göra ikväll? Det här chillar bara. Så är du inte sugen på fest då? Vet inte. Alltså, jag och mina polare, vi har startat en klubb i ett ödehus. Det kommer bli svinfett. Jag kan skriva upp det om du vill. Tycker inte dina kompisar är lite underligt att du bjuder med din lärare? De behöver inte veta varför vi känner varandra.